Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till MythForce. Jajamensan, så är det faktiskt. Idag så ska vi spela som Rico, denna rogue. Och rogue översatt på svenska blir väl, förutom då skurk, så blir det väl svindlare, skojare, någonting. Jag vet inte. Det är lite svåröversatt tycker jag. Men hur som helst, vi ska köra med vår kära vän Rico. Rico är ju en dual wielder. Han har både svärd och dolk. Eller han kan ha en i vardera hand. Och jag har inte valt någon class perk. Artifact så kände jag direkt att antingen så kör jag då med 100% HP. Nej, 100 extra i start HP. Eftersom att det är oftast det som är mitt största problem. Jag kan få plus 50 i starting mana. Nej, men stamina. Jag kan inte prata idag. Och sen har vi den här precision implements. Att, ja, men den är inte för mig. Alltså, jag får 50% mer i krit skada. Men de attackerna som inte är en krit, de gör 75% mindre skada. Så det passar inte mig överhuvudtaget. Så vi tar den här hearty meal. Hearty har. Och sen så står jag här och väljer lite grann om det ska vara en duelist. Där jag får 20% mer attack speed med enhandsmiljövapen. Och 20% stamina-regeln. Eller om jag ska ta den här trickster. Att min dodge kostar mana istället för stamina. Och det gör att staminan använder jag till mina vapen. Dodgen använder jag till manan. Så hur sa jag där? Staminan till mina vapen. Manan till dodgen. Jag vet inte vad jag sa från början. Jag kanske rörde till det. Men eftersom att jag är otroligt dålig på dodge så kör vi duelist. Jag tänker att det kanske är någonting att satsa på. Jag tänker det. Och vi konform och sen så kör vi lite play solo. Och i vanlig ordning så kör vi kör det från första början. Eftersom att jag kan faktiskt inte välja någon annan bana. Tyvärr. Jag har inte tagit mig längre. Här kommer den. Nu kan nästan ta och klicka bort den här nu. Vi gör det. Klicka bort den. Just det. Vi har ju inte tittat på de här. Pocket sand. Jag kastar lite sand. De blir som stunnade. Och sen har vi deadly thrust. Som är att jag... Ja, jag tror att jag one-shotar dem helt och hållet. Och sen har vi backslash. Och vad den gör, det vet jag inte riktigt. Det ska vi se. Jag gör någonting. Hoppar jag bakom dem? Eller... Ja, jag vet inte. Vi får helt enkelt ta och kolla det. Det kommer bli spännande. Don't show this tutorial again. Vi tar och springer in. Vi brukar aldrig vara någonting i de där. Så vi hoppar över dem. Och så tar vi och... nu ska jag säga. Här kan jag slå med den. Och så kan jag blocka med den där. Och så kan jag gita med den där också. Och jag gitar ganska fort. Ska vi prova den direkt? Ja. Okej. Jag vet inte riktigt om det är så att de här... med busarna. En pilbåge skulle jag verkligen behöva ha, känner jag. Vill de här busarna göra någonting illa med mig? Gör mig illa. Smäck. Ja, men han känns ändå hyfsat bra faktiskt. Hittills så känns det bra. Han är ganska snabb. Och det tycker jag är bra. Jag tror det här kommer gå ganska bra. Jag kommer tåla betydligt mycket mindre än vad jag gör när jag spelade som Victoria. Men jag tror ändå det här funkar bra. Och jag använder ju inte min... Japp. Min dagger. Jag är dålig på att använda daggern. Jag kanske borde försöka använda min dagger. Där har vi någon. Jag tänker vi ska ta och testa skillsen också alldeles strax. Där har vi en stor svärdan. Japp. Det känns lite grann som att när jag använder min dagger så då blir de inte stunnade överhuvudtaget. Det är som att de vill... De vill fortsätta komma och smiska på. Och det tycker jag inte är bra. Det är inte bra. Nu ska vi ta och använda våra skills här. Det är någon som springer här. Där, vi använder det på dig. Surprise! Där var du! Din lille buse. Ja, men du ska inte komma och klösa mig inte. Exhausted! Där fick vi level upp, det var trevligt. Och så tar vi och kör den här. Oh Jesus, jag gjorde ganska mycket skada där. Aha! Jag hoppade bakom honom och backstabbade honom. Det var ganska trevligt. Det var en trevlig liten skill. Den gillade jag faktiskt.
Jag tycker den var bra. Ganska bra skills ändå. Den här stunden är ju nice. Riktigt nice. För de blev stunnade ganska länge. Vilket jag tycker är väldigt bra. Det känns som en fördel för mig. Sen hade vi mer pengar. Skatter kanske man ska säga det som. Där uppe. Har vi också pryttlar. Jag tar dem. Rätt vad det är så finns det någonting. Åh. Nej men kolla här. Till mig. Alldeles till mig. Den där tar vi. Alldeles till mig. Vad har vi mer då? Japp, japp. Och japp. Ingenting. Absolut ingenting. Då gittar vi därifrån. Struntar det. Ska vi inte springa på dem där. Att jag inte har fått en pilbåge än, det är lite konstigt. Det tycker jag är lite märkligt. Och var har vi våra busar? Där har vi en pilbågsskytt. Den vill jag ju... Oh, Jesus! Vad nära det där var mig. Hur geda mig? Vi kan sönder där. Vad håller de på med? Nej, men pilbågsskytten hoppar ner. Ska jag... Kommer han försöka skjuta mig? Ja, kolla! Ja, brinn! Brinn och försvinn! Sköt han på sin kompis eller? Nej, han sköt på mig tror jag. Whoops! Nej, vi måste springa ifrån. Det är dumt. Ja, varför blockar jag inte där? Det var dumt. Det var väldigt dumt. Krit. Jag får mycket krits kanske. Är det så? Väldigt mycket krits. Åh, jag har ingen stamina! Oh, hej, ho! Oh my god. Jättekorkat att jag skulle göra sådär. Jag hade ju ingen stamina kvar. Jag hade ingen stamina kvar. Då kanske vi använder den här. Och så använder vi den där. Have at it! Där får man passa sig för. Man får inte... Whoops! När de har skjutit eller slagit en gång, då måste man då kommer de på baksvungen och riktigt han som en backhand. Då får man akta sig. Jag fick en pilbåge, det är i och för sig bra. Jag tror att jag måste ta min potion nu. Och det var lite synd att jag skulle wasta en potion på det där viset för att jag var dum. Magic defense, magic attack. Men jag har ingen. Jag tror att magic defense är nästan bättre för mig att ha just nu. Jag vet inte om det ska... Om du ska ge mig någonting sen. Där var pilbågen. Jag tror att jag faktiskt vill ha den. En rusted bow. Den är ju rostig och tråkig. Den där vill jag inte ha. Men nu har jag åtminstone en pilbåge. Det är nice. Men det var en annan. Fair bow. Den tar vi byter. Healen tror jag väntar med. Jag behöver inte ha den. Range attack. Vi tar den... Absolut inte. Jag var på väg att säga det. För jag var helt inne i mitt huvud. Att, eftersom att jag hade på med en pilbåge så var jag Hawkins. Men jag tror att vi är väldigt nimble. Jag tror jag väljer den. Attack speed with one-handed melee. Jag tror vi ökar den där. Timing window. 20% mer damage to bleeding or dazed. Den här Dirty Fighter. Om jag kastar sanden på den, då blir den dazed. Då är jag 20% mer skada. Men... Jag tror jag väljer den där ändå. Jag kommer alltid glömma bort att använda mina skills. Det är det som är problemet för mig. Jag glömmer alltid bort skillsen. Kan man hålla in knappen? Det kan man göra. Gör en heavy attack. Varför har jag inte tänkt på det tidigare? Vad korkat om mig. Oh my god. Ja. Level up. Let's go. Ja. Better all the time. Blir det bättre. Det var nästan bra att jag inte tog... Wow, Jesus! Okej, jag tog skada. Då var det bra att jag gjorde som jag gjorde. Vi kan ta och skjuta lite sån här på dig. Whoops! My god. Okej, det där är inte mycket skada. Inte mycket skada alls. Kan jag göra den här? Pjong! Wow, vad den gjorde mycket skada. Helt crazy. Den känns ganska OP. Vad är skadekappet på den där? Hur mycket skada kan man göra? Det vet jag faktiskt inte. Vill vi använda sån där? Nej. Oh, snap! Plus 43 i skada. Det är riktigt mycket, men det är tvåhandare. Den vill jag inte ha. Vi gör så här. Vi tar och kollar upgrade. Den behöver vi inte ta. Brilliant, magic attack, melee attack och range attack. Ja, det är den då. Det blir den som blir bättre. Vad har vi här? Vi får efter en kort period, efter att ha dodgat. Aha. Vänta nu.
Next melee attack applies daze. Okej. Okay. Huh. Så jag kan, om jag dodgar så en kort period efter att jag har dodgat så kan min nästa attack ge en daze. Alltså att den blir lite så här, att den blir stunnad. Och den där var nästan bättre. Att jag får bättre regeneration. Vi tar den där och så tar vi den där. Nej, men på riktigt, han känns faktiskt ganska nice. Nu är vi här. Nu har vi gjort hälften av denna bana. Där har vi fulingen. Vad heter han? Jag vill som kalla honom till Beastmaster, men han heter någonting annat. Jag har glömt bort vad han hette. Det gör ingenting. Vi kallar honom för Beastmaster. Beastboy. Beast guy. Okej, där har vi en sån där äckelpäckel. Den där är... Det här är helt nytt. Här måste jag hoppa och greja. Åh, det här är inte bra för mig. Det här är inte bra. Kan jag gå runt det där på något vis? Nej. Okej, jag gick igenom. Oh my god. Okej, kan jag hålla er här eller? Vänta. Okej, det där gjorde ni tål ju... Nu vart det poisoned. Jag är poisonerad. Tappade de någonting där? Ja, det var ju inte alls kul. Men ganska nice att jag inte har sett en sån där typ av dungeon-karta tidigare. Så det var väldigt uppskattat faktiskt. Kommer någon där? Ja, det gör det faktiskt. Håller du på att slå? Slå i luft. Aj! Varför blev han inte stunnad av mig? Slår jag för löst eller? Vad är det frågan om? 108. Jag har tappat jättemycket liv här på ingenting. Boots, jag vet inte vad det är. Dodge. Distance, 50%. Jag ökar min dodge distance. Hej! Den där vill jag nog ha. Oh my god! Jag måste börja använda min block. Jag är så otroligt dålig på att blocka. Men jag krittar den där i alla fall, direkt. Men någon fler? Ställ mig här. Då kan inte du se, varken se mig eller skjuta på mig. Ja. Han försöker skjuta på mig. Det är orimligt. What? What? Skämtar du med mig? Plus 15 i skada. Yes. Min första lila. Om det är en rare eller vad det är för någonting. Vad är det för någonting? Är det rare kanske? Det kanske är rare. Yes. Super nice. Det här var trevligt. Åh. Det här är också trevligt. Den ger 100 och så plus 50. Det. Då gör vi ju som så att vi använder den och så tar vi den. Nej, men i fel knapp. Oh my god. Varför gör jag så här mot mig själv? Physical defense, dodge distance. Physical defense tar ju alla gånger. Det är bättre för mig. Det är bättre för mig. Säger jag. Take a chance, won't you? Vi tar en chans. Då fick jag... Aha. Men det här var ju bra. Då kan jag faktiskt använda... den där, den sämre och ta den bättre. Så nu är jag nästan på fullt HP, så det var ju lätt värt det. Oj, vad har vi där? Det är en fire attuned acolyte. What? Plus 10 damage med fire effect. Okej, men den equipar vi ju. 8% stamina regeln. Nej, men jag tror jag vill ha lite fetare defense ändå. Jag tror det. Hej, kolla vad det spottades ut saker här. Healing 100. Men om jag droppar den där. Var tog den? Fel. Det var inte den jag skulle droppa. Zeta. Nej. Kan jag inte droppa? Vänta. 100. Okej, det spelar ingen roll. Vi gör så här. Swap. De är likadana. Då gör jag så här. Då dricker jag upp den där. Och sen så plockar vi upp den där. Då är jag på 100% HP. Där har vi resistant to fire now. Staminaregeln. En tand. Och vad det var. Plus 10 damage with fire effect. Så men den vill jag inte ha. Du. Den här byter vi ju direkt till. Ja. Den här kommer göra massvis med skada. A choice of power. A path to follow. Få en level upp då kanske. Kan det vara en level upp? Jag är ju nästan på level 3.
Vi provar. The shrine has been depleted. Okej, okay. Jag fick en level up. Och jag får snart level up igen, tror jag. Vad har vi här då? Defensive dash, nej. Swords and great swords, okej. Okay. 10% av all attack. Attack attributes, okej. Okay. Där har vi den, adrenalin. När jag är under halva HP så kostar allting 30% mindre i stamina. Mm. Men jag tror att Swordmaster är nästan bättre för mig. Jag tänker det. Det är ju svärd jag kommer att använda mest givetvis. Så att det, och får jag då 50% mer skada så det känns ändå... Det känns rimligt att välja den, tänker jag. Det är fyra rum kvar. Och där har vi Bashing Skeleton Berserker. Där har vi Svamp Bob också. Ska vi springa och ta Svamp Bob direkt? Oh my god. Men han vill verkligen inte... Exhauster är jag. Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. Okej, vad gör vi då? Vi tar och gör... Släpp på dig! Så, den tog vi. Och sen tar vi den. Nej, han dodge! Han blockade den! Rackarns, man kunde blocka... Wow! Jesus! Nej. Okej, det var dumt. Inte äckelpäckel. Ja. De ser ganska otrevliga ut, de här svamparna. Vart har vi han med pilbågen? Där har vi. Nej, det var inte det med pilbågen. Det gör så här. Whoops! Oh, Jesus! Aj. Spring för glatta livet. Vi gör så här. Vi drar dem hit. Och så använder vi den här. Det gick bra. Så, då tar vi dig. Smäck! Och så ska vi nästan använda... Det här. Skjuta huvudet då. Det gick bra. Det har varit en krit också. Oh my god. Det är som ändå bra att ha och jobba med lite distansvapen. What? Varför kunde du... Varför kunde han... Hör du, jag skulle ha tagit dig. Jag vill slå dig i huvudet. Jag vill kapa svamptoppen. Wow, Jesus. Jag vill kapa svamptoppen på det. Men kom igen. Han var exhausted igen. Jag mår inte jättebra. Jag är slut. Okej, okay, det är lugnt. Vi ska nästan testa den här. Wow. Stunnad. Inte jättedåligt. Spännande. Minimalistic, där har vi physical defense, där har vi... Ooh, äntligen! Vänta nu, 20% damage versus fiender. Alltså 20%, plus 20 skada mot fiender som har full HP. Det får ju inte dumt. Den tar vi ju direkt. Hold to swap. Det är fantastiskt. Jag har fått väldigt lite alternativ på svärd och dolkar. Egentligen typ ingenting. Magic attack. Men det där kan vi ta, för det är en trinket. Och det, jag behöver egentligen inte den. Men det får bli den nu. Max HP plus 20. Den är inte dum. Magic attack. Max HP. Physical defense plus 2. Jag tror att jag tar den faktiskt. Den känns ganska bra. Momentum. Okej. Attacker som hittar av flera fiender ger mig 8% i skada för 5 sekunder. Den stackar upp. Men att slå flera... fiender samtidigt är ju inte riktigt min grej. Timing window för alla perfect actions ökar med 20%. Här får jag Mace Mastery. Men jag ska väl inte använda Mace. Det är Victorias grej. Alltså det är antingen den här momentum eller den här att mitt alltså tidsspannet för alla perfect actions ökar med 20%. Jag kommer förmodligen inte lyckas med det. Så vi kan testa momentum. Bara för sakens skull. jag litar ju på mig. Jag tror ju på mig.
take pride that you have come so far. Yes, I do. As always. Your incursion has come to an end. My minions will deal. My minions. Good luck, heroes. Good luck, heroes. Come on, my god, vad de tålde mycket, de där. Whoops. Nej, men jag tror att det är någon av de här små bluttarna. Aj, aj. Jag tror att vi tar och plockar ner. Nej, nej, nej. Ah, vad han... Jag nådde honom inte. Ganska mycket skada faktiskt på den där. Det är trevligt. Jag tror vi gör så här. Så. Där har vi en pilbågsskytt. Vi tar den. Innan någon hinner komma och göra någonting dumt. Jag slår... Krittar man om man slår på baksidan? Whoops! Jag slår dem i bakhuvudet. Jag fick han där. Jag fick han där, bra. I got you good, boy! Hittills så vill jag nästan ändå påstå att det är Hawkins och framförallt alltså Rico som känns som nästan var det roligaste att spela. Nu är det lite grann... Eftersom att det är tredje gången jag spelar det här, så det är klart att det blir ju... Man har ju lärt sig av sina misstag, förhoppningsvis. Kanske inte alla misstag. Jag lär mig inte av alla misstag. Vissa misstag gör jag om igen. Men det är lite grann av charmen med mig. Att ett misstag, det kan göras fler än en gång. Så. Är jag färdig nu? Nu har jag inga fler. Nu kan jag ta mig igenom där. Nice. Det är ganska fort det där. Annoying maze. Oh, so annoying. Den där kommer inte vara bättre än... Nej, kommer inte vara bättre än den jag har. Tänkte, den här är ju... Den var ju grå. Den här är ju... Inte grå. Den där, den ger plus ett. Då tar vi den. Då tar vi den. Och det där var en Book of Fire. Det vill jag inte ha. Vad har vi där? Minus ett. Flimsy Sword. Den kommer inte ge mig någonting. Där är vi en Maze. Där är vi Book of Fire. Vi går vidare. Det är ingenting annat där. Nej. Vi springer. Jag har 4700 att köpa för, så det kommer ju inte generera någon nämnvärt mycket till mig. Frågan är om jag kommer hitta någonting här som ska kunna hjälpa mig. Det tror jag inte. Jaha, ja. Vi springer och kollar. Jag tänker så här att för en gångs skull så ska jag nog faktiskt ta och testa. Hej, kolla här. Med manaregeln och physical defense. Men du, Kjolhoppsan hejsan, den tar vi ju. Den tar vi absolut. Vad har du för spännande saker då? Där har vi massa liv. Physical defense, dodge distance. Enduring leap boost. Vad kostar de? 7500 har jag inte råd med. Den där daggern. Ja, den skulle jag väl haft. Det var ett trevligt litet svärd. Ser du det? Nej, ingenting. Alltså jag hade ju tänkt att jag skulle alltså i det här läget välja att retreat. Jag hade tänkt att jag skulle ta victory reward 25 XP. Men varför inte bara fortsätta? Jag känner mig på god våg. Vi fortsätter. Vi tar oss djupare in i den här, och så får vi se om jag åker på smisk det första jag gör. Det kanske är så, vad vet jag. Men jag känner helt enkelt att jag och Rico, vi är lite på samma plan, va? Lite på samma plan. Men jag kan absolut rekommendera Rico. Det kan jag göra. Jag springer vidare. Där har vi massa svampbobs. Shrampbobs. Okej, innan jag går in ska jag bara snabbt kolla här. De kommer kunna komma emot mig. Så egentligen borde jag så här. Jag tar den. Och så springer jag ställer mig här. Och så tar vi den. Och så plutt. Så pluttar vi bort dem där. Åh, nej. Whoops. Åh, okej, det där hade kunnat gå ett riktigt... Åh, det där var dumt. Att jag sprang där. Kommer ni... Närmare mig, eller? Nej, det var dumt. Ups. Aj, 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 aj. Aj, caramba.
Ja, det gick bra, det gick bra, det gick bra. Det är bra, det är bra. Var är du? Du! Oj! Aj! Ja, det gick bra. Jag vet inte varför jag säger aj för! Det kom många nu! Oh, nej! Kasta inte, slå inte ner mig där. Jesus Christ. Nej, gav ingenting det där. Kom igen. Nej, men fel. Jag ska inte använda den. Jag ska använda mitt svärd. Det är mycket hårigare nu. Jag är exhausted. Jag är exhausted. Kom igen. Min regen. Nej, men kom igen nu på riktigt. Fast... De har slagit mig ganska mycket, men jag har inte tagit jättemycket skada. Alltså, jag tycker att jag har fått ganska många smällar, men jag har inte tagit mycket, så pass mycket skada som jag hade förväntat mig. Jag kanske har väldigt bra defense. Ah, men det där var dumt. Han gjorde 5 i skada. Oops. Ah, det där är ju dumt. Ja. Nu är han prutten. Den lila prutten. Nej, jag vet. Ta killen nu. Physical defense. Det är det jag har. Jag kanske för en gång skulle ha fått liksom väldigt bra grejer så att jag klarar mig. Jag kanske gör det. I will survive. I'm a survivor. I will survive. Där har vi... Nej, det var han. Det där var min bok. Han tog den utav mig. Den här lilla äckelpäckel. Rusted bow. Den är inte bättre än den jag har. Den här är mycket bättre. Vad har vi här då? Reforce to... Men jag har inte 2 av någonting. Jag har inte 2 av någonting. Så har man 2 trevliga vapen, då kanske man ska behålla staminaregeln. Manaregeln. Den här plus 10 physical defense. Den är ju otroligt bra för mig att använda. Även fast den här är... Det är en rare. Men 14 staminaregeln. Jag vet inte riktigt magic attack. Jag vet inte om jag vill byta bort. Den där ger 100. Den jag har är 100. Så vi köper den. Och så plockar vi upp den där. Och där har vi ingenting. Jag är på god våg. Jag har ju ingenting som jag kan använda. Man kan alltså... Hur ska jag kunna droppa... Kan jag droppa den? Physical defense. Det borde jag kunna göra. Hur ska jag kunna... Hur kan jag droppa... Är det på RH? Nej. Kan jag droppa... X kanske. Där. Okej, det gick. Då provar vi så här. Så. Den. Och så tar vi... Nej, det var magic attack. Okej, ja, men strunt sak samma. Vi kan kolla om det här funkar. Kan man sätta ihop de här? Så. Hej! Manaregeln. Blev inte bättre. Skulle man kunna sätta ihop? Kan man sätta ihop den och manaregeln, physical defense. Jag borde kanske kunna sätta ihop de här också. Och vågat. Ja, alltså, men friskt vågat hälften bundet. Nej, jag har ju använt den. Ja, det var dumt. Okej, jag skulle nästan tagit den och sett om jag kunde merge de två istället. Det hade säkert funkat. Jag vet inte. I don't know. Oh, Jesus. Här kommer grejer. Aj. Men du, svampbob med pilbåge. Vad, han tålde mycket. Jesus. Du är lite dum, du. Springer i elden.
Det är väl inte jättesvårt. Ah, du, den där rackaren. Han med kleti. Ah, aj, aj. Dumt av mig, dumt av mig. Dumt av mig. Nej, men han dog inte. Nu dör du. Han är Snake Bow. Minus 25% stamina loss. Varannan träff gör 15 plus i skada. Men den här gör ju ganska mycket mer i skada. Men den är okej, jag tror att vi kanske är plus 19. Nähä. Jag jämförde med fel. Vi gör sådär. Så, om vi tittar nu då. Då tjänar bara plus 1. Nej, då är det inte bättre. Man kan inte jämföra äpplen och päron. Man måste jämföra det samma sak. Och här. Här är hitet jag ska. Det verkar så. Så, ta oss vidare. Ah, nu har vi den här. Ödlebusarna. The Lizard. Jag missar helt och hållet. Vad håller jag på med? Wow. Vad han vill kötta! My god. Wow, okej. Okay. Den där. Den gjorde illa mig. Wow, Jesus, vad han... Sjukt snabb. Okej, okay, jag förstår att jag kan inte hålla mig i närheten av den där. Det är extremt dumt. De poisonerar mig, vilket är inte till min fördel överhuvudtaget. Jag tror vi gör så här. Oh my god! Jag brände mig själv. Det var jättekorkat. Jag trodde jag var säker. Jag trodde på riktigt jag var säker. Oh my god. Den där. Den gör illa pilla. Icing. Kanske ska prova den här. Whoops. Det gick väl ändå hyfsat, va? Ja, jag tror att jag är för långsam med den där. Men varför använder jag inte mina skills? Nu har ni säkert suttit och skrikit om det. Varför använder jag... Jag har ju massa skills. Varför använder jag inte dem för? Det vet jag faktiskt inte. Så, ta bort dig. Så, där. Upp i level. Och sen ska vi ta och använda den. Ganska mycket skada på den. Nice. Jag har ju massa jag har ju jättebra skills. In your face. Oh, Jesus. Oh nej. Lite hjälp kanske. Tack så mycket. Wow. Alltså, men ödle pojkarna, de är inte mina favoriter. Nej. Glöm det där. Det är kul. Nej, han dodgar den. Wow, Jesus. Oh my god. 46 HP. Jag har en ny level på väg, men det är svårt att levela upp när de är så elaka med mig. Oh my god. Nej, kom igen. Poison är min största fiende. Fick en artefakt i alla fall. Det är trevligt. Return to lobby. Och vad artefakten är då? Skatt. Att jag får mer skatter eller? Vad är det där? Vi har... Vänta, leaderboard. Vad blev jag för någonting? Jag vet inte. Results quest. Fick jag någonting där? 250 skeletons. Ja, nej, men det här var väl... Det finns en hel del att göra. Return to lobby. Jag återvänder till lobbyn. Artefakt, vad fick jag för någonting? Där fick jag ill-gotten gains. What? 100, inte 100 000. 10 000 alltså skatter som man startar med ifall man vill köpa mycket grejer. Jag tror fortfarande att den här hearty meal är nästan den bästa för mig. Hearty meal är bra. Men...
Nice. Jag tyckte faktiskt jag skulle nästan vilja påstå att hittills var Rico nästan faktiskt den roligaste. I nästa del då ska vi ta och kika, eller inte bara kika, vi ska så spela med Maggie. Magiken Maggie. Och Maggie är ju den absolut svåraste. Rico var näst svårast. Hawkins och Victoria var lättast då. Även fast jag tycker att Victoria kändes kanske mest svår. Men det var ju för att då var allting nytt. Då visste vi mindre än vad jag vet nu. Ja, men det blir spännande i Miss Center nästa del. För då ska vi spela som Maggie Maggie. Magiken Maggie. Och det blir trevligt. Hur som helst, tack så mycket för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv in en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så du inte missar den fjärde och spännande delen när vi ska spela som en magiker. Kan det komma fler magiska förmågor? Jag vet faktiskt inte. Vi har ju sett eldbok, vi har sett isbok, vi har sett blixtbok. Kan det finnas någonting annat? Kanske någon gift magi? Jag vet inte. Det hade varit nice. Missa inte det. Se till att prenumerera. För guds skull. Hur som helst, vi ses i alla fall i en helt ny video till nästa gång. Det är jag som är Pattan. Hej då!